I det här exemplet låtsas jag vara en student som ska skriva en C-uppsats med IMROD-struktur, alltså den vanliga strukturen som brukar vara i en C-uppsats med resultat, metod, diskussion och så vidare. Jag skriver med dagens datum, såklart ett fiktivt datum, 1 mars 2026, men också när det är deadline för min inlämning. Och sen så ger jag en massa detaljer om när jag är mest skärpt om dagarna. Jag ger detaljer om när jag inte kan ägna tid åt att plugga. Och jag skriver med vilka privata åtaganden jag har. Så att AI får en idé om hur den kan strukturera det här arbetet för mig. Och sen skriver jag med att jag vill ha en indelning efter strukturen som en C-uppsats också, så att jag vet vad jag ska jobba med och vilken ordning. Och då får jag en detaljerad tidsplan med datum. Det här är gjort i gratisversionen av ChatGPT, precis som det ser ut nu på skärmen. Och det här kräver ganska mycket databehandling, så därför rekommenderar jag dig att du gör detta när du inte har ställt någon fråga innan under dagen. Så gör detta under en ny dag där du inte har ställt några frågor innan. När tidsplanen är klar så kan du be AI att skapa en kalenderfil som du kan ladda ner och importera till din kalender. Om du använder Google Kalender så ber du den att skapa en kalenderfil i CSV-format. Jag ska visa hur man gör med Outlook Online-kalender och därför ber jag den att skapa ett schema i ICS-format. Det här tar väldigt lång tid, så att det bara lutar sig tillbaka och vänta. I gratisversionen, i alla fall som det ser ut just nu, så får man ett felmeddelande att den inte kunde skapa ICS-fil. Men sen hävdar den att den ska försöka igen och skapa den manuellt, vad det nu betyder. Så att det är bara att ha tålamod så kommer det komma. Nu kan du klicka på själva filnamnet för att starta nedladdningen och sen klickar du på spara som och väljer en plats där du kan hitta filen igen. På adressen outlookoffice.com/calendar klickar jag på lägg till kalender och sen skapa tom kalender. Detta för att du inte behöver importera i din nuvarande kalender om någonting skulle gå fel eller så. Så det är mycket smidigare att ha en ny kalender för detta. Och sen klickar du på ladda upp från fil, bläddra och sen hittar du ICS-filen. Och så väljer du den nya kalendern för import. Och sen så tar det en stund. Och efter en liten stund så står det att det är färdigt. En ICS-kalenderfil som skapats med ChatGPTs gratisversion verkar inte kunna göra heldagshändelser. Så alla händelser som inte har någon tid, de läggs mellan 00 och 02.00 på natten. Det är lite synd, men ändå så är ju det här schemat väldigt, väldigt användbart. Lycka till med att göra en tidsplan till dig själv!